Det är ganska mycket det. För vi började ju spela inlåningen på 60-talet redan. Och sen ökade den på. Och sen andra delen av 80-talet. Så ja, blev det mer och mer och mer. Och vi fick otroligt, och jag minns speciellt på den här dansgalan eller dansgalan som blev på Hällerudsläppen. Där vi drog över 10 000 personer. Det var helt makalöst fantastiskt. Så Norge har blivit vårt andra hemland, det kan man säga. Ja, så är det. Och det är inte bara bland dansbandsfolk som jag blev uppmärksammade. Speciellt du, Christer. Du fick en alldeles speciell utmärkelse. Ja, jag fick utav självaste kungen. Norska kungen Harald fick jag en utmärkelse. En medalj. Den är jag oerhört stolt över. Tack så mycket för sammanbryggande av musikalitet mellan Norge och Sverige. Och då tycker jag så här att vi ska spela en sång som är skriven i Norge. Utan självaste Åge Alexandersen. En sång som skrevs för över 35 år sedan, tror jag. Den heter Ljus och värme. När mörkret nu har sjunkit ner på den stilla genom rum. Och många känslor har dragit mig. Vad ska framtiden ge? Med sig kommer frågor, kommer klander, viss tanke om svin. Solen som gick ner i kväll, den ska skina för en kära. Och fågels frihetsdag och vis av dig, och det ska bli. Thank you.
Ja, det blir ju så att vi...